Tidigt på morgonen, sent på säsongen. Ja, det är här, just intill Gibraltarklippan som vi peggar upp för det här avsnittet av 18 minuter. En plats då flera på touren just intill här kämpar för att behålla sina jobb. En tid då allas vår golf definieras. Hur blev säsongen egentligen? Och vilka förutsättningar finns för nästa? Det är så mycket på golf man inte kan påverka, eller väder och studsar och sånt, så att det gäller ju att ha tålamod och lite mer pannben att inte liksom störa sig på skitsaker. Möt Simon Forsström. Det var temperamentet som tog honom från elitgolfens division 3 till debutseger på Europatouren och start i första majorn. Men det höll på att kosta honom hela karriären. Det behöver inte vara något dåligt som händer när det till slut slår slint, skulle jag säga. Vad händer när du slår slint? Nej, men en klubba kan ju flyga eller fastna i marken lite. Eller en hand kan behöva gipsas. Ja, en hand kan behöva gipsas. Vi träffar ännu en rookievinnare. I skuggan av Ludvig Åbergs raketsuccé har Vincent Norman gjort det ingen svensk lyckats med på nästan 4 år. Att vinna på PGA-touren. Som han ser det, är det bara början. Jag ser en världsspelare en dag och etablerar mig ute. Och inte nog med de som just har slagit igenom. I 18 minuter följer vi redan nästa våg av svenska storspelare. Landslagspanelen Albert och Didrik testar varianter av moderna putters. För dig som inte fick till det på grinerna den här säsongen. Så där ja! Eller är det redan på 10 som du bestämmer scoren? Ludvigs coach Peter Hansson om att satsa rätt redan till första slaget. Många när de tänker spelstrategi tänker att man ska spela defensivt och med stor marginal. Men det är inte riktigt sant. Detta och mer i novemberavsnittet av 18 minuter. Med det generella budskapet att du måste jobba hårt för att vinna. Och gärna gå upp tidigt på morgonen också. Välkomna! Lite svettig. Ja, kom precis från gymmet. Det är nog bra att man är svettig då. På ranchen skiljer det bara några få meter. Men i karriärerna genom åren och i läget just nu är det mil och miljoner mellan dem. Matt Kuchar är på ett kort Europabesök, betald på förhand bara för att starta och krydda startfältet i säsongens näst sista ordinarie DP-tävling. Mikael Lindberg däremot är här för att försöka rädda jobbet, att klara kortet. Ja, hösten är kontrasternas tid, också i tourlivet. Här i Soto Grande finns också spelaren som till slut blev vinnaren. Mot alla odds. Möt Simon Forsström. Det gäller ju att ha tålamod. Det är lite mer pannben att inte liksom störa sig på skitsaker som är lätt. Alltså en dålig studs eller vad som helst. Putten, koppsnurr, alltså sånt. Han är 34 och har efter 14 år som budgetproffs på lägre nivåer stått för en idrottsprestation utöver det vanliga, men ändå i skymundan. Eller vad sägs om en resa från nordiska touren via kvalskolan till vinst i Europa och majordebut i US Open på 1 år. Om Ludvig Åberg är sensationens ansikte, ja då är Simon Forsström trägen personifierad. 2014 kände jag att nu måste jag ju ändra något, annars kan jag lika gärna lägga ner. Och då började jag med Joakim Grönhagen. Som jag har sett honom under en ganska lång resa så ser jag honom som ett hård jobbande, väldigt rutin, han gör väldigt sina rutiner väldigt bra och gjort det under ganska lång tid. Och sen så har ju kanske saker blivit extra bra den sista tiden. 2021 gick det jättedåligt och då var det som att nu är det egentligen, gör en sista satsning, annars är det ingen mening om du inte tar det någon vart. Få jag tror har tränat som han har gjort, så jag tror att det är få som har övat och tränat så mycket som han har gjort genom åren. Så jag har aldrig varit nära att sluta, men det har mer varit så här, nu är det ju sista chansen. Jag ger det 1-2 år till och så har det gått direkt första året. Så det har inte varit så nära att sluta, men mest bara att man har känt så här, nu är det sista försöket.
De flesta andra hade förmodligen gett upp en karriär som Forsströms. Temperamentet har varit hans driv, men vid ett tillfälle, 2019, när han precis var på väg att ta nästa steg, var det just det, temperamentet, som satte ett tvärt och smärtsamt stopp. Det var inte så smart. Jag hade precis kommit tvåa i Finland på Challenge-touren. Jag hade spelat ganska dåligt under året. Så åkte vi till Norge. Så skulle jag slå en träfemma. Och bollen var säkert 3-4 decimeter under fötterna. Och så toppa in den i bunkervallen 20 meter fram. Och då brann det. Och då flög klubban och tummen. Jag vet inte, jag trodde bara det var ledbanden. Men tydligen lossnade någon disk, sa de att det fanns. Så då fick jag gipsa i 3 veckor. Har du lärt dig något från det eller? Ja, kasta klubban med en hand, inte två. Nej, men man behöver inte vara så arg kanske. Joakim Grönhagen tränar och lotsar både Simon Forsström och Mikael Lindberg. Han gör det utifrån sin egen erfarenhet av 30 år som pro. Och han gör det med mycket värme, närhet och videoklipp. Varför filmar du? Därför att dels för att visa för dem där hemma de följer. Och sen för att kunna studera efteråt. Kunna okay. Visa också. Så du visar upp klippen? Ja, om det är något speciellt. Ja. Det gillar vi. Var det något att ha? Det där tycker jag var bra. Den här fredagen blir som så många andra för Lindberg en kamp mot marginalerna och kvalgränsen. Han måste in till helgen för att ha chansen. Han behöver poängen och pengarna. Annars blir det till att börja om igen. Med 2 hål kvar är han på rätt sida katten. Men det är mycket vatten på Soto Grandes 17:e. Det blir en dubbelbogey som kan kosta honom jobbet. Toren på hösten är minst lika mycket små marginaler som stora pengar. Ja, just nu är Mikael inte så bra, tror jag. Han kämpar ju här dubbelt på 17, där inget kul. Hur mycket är man i stunden respektive liksom med karriären i potten? Det kan ju bara Micke svara på, men det här är ju tuffa puckar. Nu är det bara det sista som gäller. 18:e. Ett tufft par 4. Mikael Lindberg behöver en birdie. Och han sätter den från drygt 10 meter. Kampen för kortet kan gå vidare. Det blir till slut en 59:e plats. Lite drygt 100 000 kronor för Mikael Lindberg. Men summan totalt efter sista tävlingen räcker inte. Det blir till att kvala igen, göra om allt igen och igen. Fast lite bättre. Som Simon Forsström just intill i klubbhuset har gjort under det senaste året. Men för honom är det också nu efter ett par brända kvalgränser och missad tourfinal att göra det och hitta det igen. En sak är säker i alla fall. Han lär inte ge upp. Vad vill du allra helst? Allra helst? I framtiden. Det hade varit att ta sig till PGA-touren och spela där. Det hade varit drömmen. När är du där? Jag vet, förhoppningsvis inom 3 år får jag väl säga. Så har man lite tid på sig i alla fall. The driver makes a cool sound. I like the driver. För oss som spelar bra bara ibland, hur många slag skulle vi spara om nu i förstod mer av spelstrategi, alltså hur man tänker på det. Jag tror man kan spara rätt mycket och många när de tänker spelstrategi tänker att man ska spela defensivt och med stor marginal. Men det är inte riktigt sant. Utan en optimal spelstrategi är ju anpassad efter det jag har framför mig. Så den ska ju vara så aggressiv som möjligt och vad banan ger mig. Och det tror jag många blandar ihop att bra spelstrategi är att spela safe. Men det är det inte. Utan det kan ju vara bra spelstrategi kan ju vara att ta sig an någonting med en driver och utmana och ge sig själv en bättre wedge in. Men det jag ofta ser det är att många amatörspelare att man spelar för lite marginal. Sitter och flaggar vid vattenkant eller vad det nu är. Att ett bra slag med en järnsexa, det är ju egentligen hela grinen om man har 10-15 handikapp. Det är inte grafisk. De var moderna 2011. Läs av vad du har framför dig. Är det styrka med drivern, använd den. Då är det ett väldigt bra vapen. Så det är, drivern är ju som Ludvig var här. Alltså det är ju, drivern är ju ett verkligt
vapen på honom. Och han nyttjar det så ofta han kan. Tar sig an slag, vet att han har det. Så att, men läsa av sina egna styrkor helt enkelt. Ja, precis. Okay. Men, och känner du att drivern är offen då? Försökte inte på det när de missat sju i rad liksom och känner att åttonde sitter där, utan om man då vill hålla en skåpbytstrategi, ta kanske ett järn och sätt bollen i spel och kom in i rundan så att okay. Så spela med det du har för dagen eller för livet. Om en annan svensk succé i skuggan av Ludvig Åberg nu. På bara ett år har han debuterat och vunnit på PGA-touren. Tagit sig in i en major och avancerat runt 250 platser på världsrankingen. Det Vincent Norman har gjort, ja, det är lika roligt att se som att träffa honom. Det är det man kollar på tv varje vecka. Liksom, så att få spela med de här grabbarna här ute är ju helt magiskt. Så där sa han i början av säsongen. Han som blev en vinnare redan under sitt debutår och tog sig till första majorn. Han som fyller 26 på julafton och som snabbt har visat att han inte bara tänker vara en del av PGA-touren. Han ser sig själv ta sig till toppen av den. Jag ser en världsspelare en dag och etablerar mig ute. Hur långt upp? Väldigt, väldigt långt upp. Har du satt någon siffra eller något givet mål att då och då ska jag vara topp si och då ska jag ha vunnit den och den tävlingen? Nej, jag har inte riktigt en tidsplan sådär, men jag vill se mig själv där uppe. Så jag har inte riktigt sätta någon press på mig så i resultatmål. Jag försöker jobba på mina grejer, sen vet jag när jag gör det så blir det bra. Så jag tror stenhårt på det. Man får inse att det är de bästa spelarna i världen och ska man vara en av dem så måste man vara rätt bra. Hur är livet på touren? Hur är det att vara rookie bland de andra? Nej, men det är magiskt. Det är ganska lätt skulle jag säga i sina delar. De gör det med PGA-touren. Gör ett fantastiskt jobb med att arrangera och hyrbilar. Vi har gym som är på jul liksom, varje tävling som man kan gå in och köra. Och maten är fantastisk och sådär. Beskriv det du känner som lyxigast. Oj, det lyxigaste. Det är väl att få spela golf här idag skulle jag säga. Det är inget dåligt jobb det. Det kan man ju göra utan att vara på PGA-touren. Sant, men då måste man prioritera annat också tror jag. Jag kan bara prioritera och slå en liten boll. Det gick nästan 4 år mellan två svenska segrar på PGA-touren. Men mycket talar ju för att det blir tätare framöver. Vincent Norman, som förresten är ihop med Frida Kinhult och i vinter får Ludvig Åberg som roommate hemma i Tallahassee. Han är ju bara en av flera som nu hugger allt oftare på tätplaceringar. Och det i sig kan ju vara en förklaring. Trivselfaktorn tillsammans är hög och viktig. Fast jag tycker alla är så snälla. Alltså du har ditt lilla gäng. Typ svenskarna hejar på varandra. Liksom. Så det är, när någon spelar bra och fistpump så grattis, grymt spelat. Så det är mycket positiv energi tycker jag. Vincent Norman, ja, han är en av torens allra gladaste och kanske snart en av de allra bästa. Det här är en nykomling som nu har hittat rätt på alla sätt. Vad är ditt största rookie-misstag så här långt? Största rookie-misstag? Bra fråga det. Största rookie-misstag? Ja, något har du gjort. Ja, jag har väl gått lite fel byggnader och sådär, vilket jag tycker är ganska jobbigt. En gång åkte jag till fel bana. Det var ganska bra gjort, tycker jag. Jag skulle åka till Sea Island. Slog in det på GPSen, körde från Tallahassee där jag bor. Sen kom jag fram och så insåg jag att jag gick in i klubbhuset och insåg att jag var 25 minuter från banan. Det var lite tomt där? Ja, det var inget folk. Jag var som pågår. Och sen frågade jag runt lite och de bara, nej, du ska nog till en annan bana. Så det är inte många som vet det, men nu kanske alla vet. Ska jag ta bort den där flugan? Eller vill du ha den? Nej. Nej. Jävla envis. Till att börja med, hur bra kan du bli? Jag hoppas topp 50 i världen. Beskriv golfvärlden med ett ord. Kaotiskt. Har du ett pris för att gå till liv? Ja, men det har jag nog.
Men inget jag är sugen på, men man vet aldrig vart smärtgränsen går. Strunta i ranking. Vem är världens bästa spelare? John Rahm. Skulle du kunna sälja din swing för något? Ja, säkert till någon rik miljardär som älskar golf, som hade accepterat kanske. På någon pro-am eller någonting sånt. Ja, exakt. Favoritklubba? 60 grader. Favoritavstånd? 168 yards. Vad har du som John Rahm inte har? Svensk pass. Vad är du rädd för? Att inte ha fri arbetstid. Nej, jag vill inte jobba med något annat. Golf till varje pris? Ja, ungefär så. Får svara genom att peka på er själva eller på varandra. Redo? Jajamän. Redo. Vem vinner först på PGA-touren? Ska vi bara direkt? Blev det känsligt direkt? Det var en taskig fråga alltså. Ska vi ta om allt då? Ja. Okej, ja. Tänker. Redo? Absolut. Redo. Okej. Vem vinner på PGA-touren först? Om 6 år tar vi båda 2-1. Klubbtest i 18 minuter, puttertest på The National. För egen del så går jag mest på någon luddig känsla av vad som verkar vara bra och passa mig. Men det finns stora skillnader, Erik. Jag misstänker i ditt fall att det kanske är den här arenan mer... Den ser mer bra ut. Ja. Den svenska juniortoppen är redo. Didrik och Albert här. Och har jag fattat det rätt så brukar du spela en bladputte, Didrik. Detta gillar jag. Varför då? Bara en kort. Ja, det är mest för att jag har spelat med det hela mitt liv. Ja. Lite som du, Ola. Jag gillar hur det känns och pris med det. Och du, Albert, är mera inne på mallet-varianten. Ja. Är det så? Ja. Nej, men jag tycker det är lite stabilare. Jag tycker vi sätter upp en slags duell. Låter bra. Okej, putt-test. Putt-duell. 4 meter ungefär. Det är 1 poäng för att ta sig igenom gaten. Det är 3 poäng för hål. 2 poäng i den här zonen. 1 poäng där. Då får vi in både bollstart genom gaten där och vi får in längdkontrollen. Det är ett monster. Det är ett MOI-monster. Och med MOI, det är hur mycket... Så att säga, hur känslig den är för vridningar i träffen. Och en sån här klubba står emot det väldigt bra. Så den är bra för en rak rörelse och lättare att kontrollera bladet kan man säga, sett stabilitetsmässigt. Så medan man då kanske får en annan typ av feedback som är något rikare från bladputten. 1 poäng för klarad gate. Men tyvärr bara 1 poäng. Det var på den. Vi dömer den inne. Tidlösa bladmodellen, en Scottie Cameron Newport 2 som du håller i där. Gammaldags i ny förpackning liksom. Det, ja, det precis. Är dit man vill ungefär. Precis. Ja. Och det är en bladputter. Den är bra för en bågformad rörelse. Mm. Det är ett blad som så att säga då är viktat för att det kan liksom, den stängs lite när du rör den på det sättet. Jag ska ta båda. Ja, det kan du. En i taget bara. Ja. Åh, direkt. Så där ja. Nej. Nej, jag kommer inte fram. Ja, det är vårgriner fortfarande. Käkar jag inte upp gröten i morse? Nej. Ja. Den jag håller i här, en Odyssey putter, Tri-Hot 5K. Så det är en bladputter, men vi har stoppat i mycket roliga saker i den här också. Vi har ett insert, White Hot insert, som ger en känsla som är åt det mjukare hållet. Den är väldigt, väldigt uppskattad på de här White Hot Mallet putterna och det får vi in här. Tittar man på undersidan här så ser man tydligen vi har 2 stycken tungsten, Wolfram heter det på svenska. De vikterna som finns här är också för att
underlätta när det gäller det förlåtande elementet, alltså höja MOI-värdet, göra en mer vridstyv. Så då har man det här. Det är fortfarande alltså en bladputter som man tittar ner på och har känslan av, men man får en hel del hjälp i rörelsen också. En poäng inom gaten, en poäng i den zonen. Det är 8-6 då. Och det där är ytterligare 3. Ja, precis. 9-8. 9-8. Det här börjar bli högdramatiskt. Oh, det är lika. Lika inför sista. Nu godkänner jag inte att du bara lägger den här och får en poäng, en säkerhetspoäng för att vinna matchen. Det skulle jag aldrig göra. Nej, bra. Då är vi överens. Hej! Är det inte så man slutar? Så är det. Respekt! Tack. Oj, oj, oj. Bra match, bra match. 13-9 med den högdramatiska duellen. Framförallt handlar det om att jämföra olika putters. Två som har stora skillnader och så en mitt emellan. Okej, vilka är slutintrycken förutom att vinna matchen? Den här tog ju mest poäng för oss båda, va? Sen kanske det hade att göra med att vi... det var sista omgången. Vi värmde upp lite. Ja, vi värmde upp lite också. Men jag skulle säga att... den här känns ganska balanserad. Jag vet inte hur jag ska förklara, men den har en skön balans i sig. Mm. Den är ganska lätt, men ändå hela putten är tung liksom. Skulle säga, den är skön att stroka med. Ja. Ja, men jag tycker man känner ju tydlig skillnad när man står över bollen på alla putters. Och, jag gillar ju malleten bäst. Du kommer aldrig vita jag från den. Bort den. Men ja. Nej, det är mycket känsloskillnad. Alltså, bollstarten var ungefär samma på alla för oss. Och, det är väl mycket vad man gillar. Mm. Mm. Vi hade ju en då som hade en träffyta med en insert. White Hot som är egentligen ett, om man säger, plastgummimaterial. Kontra båda de här är egentligen frästa träffytor. Var det någonting där som ni kände? Ja, lite grann kanske. Det är nu egentligen... ingen jättestor skillnad på hur bollen reagerar i alla fall. Det är väl lite känsla i träffen då. Den där är ju väldigt skön att sikta med, det måste jag säga. Mm. Många raka, långa linjer och line upp bollen med. Där har vi också en viktig del i, så talar ibland till mallet puttens fördel, att du kan ha mer, om man säger, komplexa siktsystem på dem helt Precis. Enkelt för du har mer yta att jobba på där. Så det är definitivt en vinst. Man kan få mycket mer hjälp med det visuellt. Men är man i zonen, har rätt känsla för det verktyg man har, då kan man ju putta med ett paraply. Så är det. Lite så. I sort of watched the game today and I said, boy, that's a game which I'm not familiar. And Bob Jones said that what I won in 65 at the Masters is, you play a game I'm not familiar. Which I'm not familiar. But anyway, you know, everybody played and marveled at as the game goes on, it changes. But the game changes. The game evolves, and you must change with it, or you get left behind. Det var nionde ronden för säsongen. En kvar. Första måndagen i december, då kommer 18 nya minuter med julklappsutdelning. Och för den som prenumererar på YouTube-kanalen, möjligheten att lägga vantarna på en Ryder Cup-keps signerad Ludvig Åberg. Vi ses.